Det misslyckas inte kivföreningarna. För där är mitt närmärksamhet om detta än några tidigare. Reporter Astrid Randen. Utfordringen med att få unga i arbete är så stor att den inte kan överlåtas till myndigheterna alene. Flera bedrifter må nå ta med samhällsansvar, säger hotellkongen Petter Stordalen. Over 70 000 unga är utan verksamhet eller utdanning. Over 70 000